Hej alla julälskare! Idag ska vi fira julet tillsammans med tomten! Han ska invigas ett nytt nöjesfält som heter Lilles Julis! Det kommer att finnas pepparkakor, snökakor, julbuffé och julmus! Mums! Jag älskar snökakor! Förresten, innan vi går till tomteverkstad så måste jag berätta en sak. Från och med nästa år ska vi vara med i en föreställning som heter En riktig jul av tomten! Jag hoppas att ni önskar en riktigt gott nytt jul! Hej! Vänta på mig!